Näst på tur står pingvinerna från Madagaskar. På Tunes! Sköldpaddorna har ett uppdrag. Att besegra skurkarna. Och de ska snart möta de värsta av alla. Kommer sköldpaddorna klara sig? Se hur det går i helt nya avsnitt av Rise of the Teenage Mutant Ninja Turtles. Söndag den här veckan klockan 17:15 på Toons. Nu blir det reklam på Toons. Det där var reklampausen på Toons. Näst på tur står pingvinerna från Madagaskar på Toons. Gör dig beredd på Svampbobs stora födelsedagsfest den här helgen klockan 12. Näst på tur står Alvin och gänget på Toons. Nu är det dags för Lugn i stormen på Toons. En pojke plus 10 systrar är lika med Lugn i stormen. Den största, den galnaste och den mest högljudda familjen på tv. Titta på helgmaratonet med Lugn i stormen nästa helg klockan 12:15 på Toons. Fortsätt titta. Det kommer mer Lugn i stormen på Toons. Näst på tur står Svampbob Fyrkant på Toons. Näst på tur står Svampbob Fyrkant på Toons. Näst på tur står er Felicia, katten med superkrafterna på Toons. Nu är det dags för Felicia, katten med superkrafterna på Toons.